Göran Söderström heter jag, bor i Stockholm. Ja, men Neptuna började rita på, ja, det måste ju nästan vara 15 år sedan. Som ett, jag vet inte riktigt varför, men det var väl kul att rita bokstäver. Jag visste inte att man kunde jobba som typsnittsdesigner. Utan jag visste inte att det fanns ett sånt yrke. Så du började rita det i Illustrator. Nej, precis. För jag hamnade i lite tråkigt samarbete med det typsnittet. Vilket gjorde att jag tröttnade helt enkelt och jag gjorde andra saker. Jo, men sen så... jag kom i kontakt med Stefan Hattenbach. Det var det som kickade igång allting igen faktiskt. Och vi träffades och han var väldigt, han peppade mig ganska bra liksom. Och hjälpte mig få ut Neptuna då, på ett annat ställe. Och som idag heter det något annat också. Men det var det som startade igång det på riktigt då. Jag får väl oftast en bild i huvudet som start. Och sen så, alltså det händer ju att jag ritar på ett papper. Men det är inte så att jag sätter mig ner och skissar bokstäver på papper och tänker mig att jag ska scanna in dem sen och jobba vidare med. Utan det börjar alltid här liksom med någon bild. Och sen så försöker jag förverkliga den i Fontlab. Men när man börjar jobba i Fontlab så kan det ju hända... Det händer ju mycket på vägen där också. Så att bilden man hade från början kanske bara var en inspiration till det slutliga resultatet ändå. För att det är en ganska kul process när man sitter i Fontlab och utvecklar typsnittet. Man ser vad som funkar och vad som inte funkar. Och så blir det någonting, antingen blir det någonting som man tänkt sig eller så blir det någonting som drar åt något annat håll för att man upptäckte att det var bättre sätt att lösa saker på. Det var lite intressant det du sa med att man återanvänder idéer, för det tror jag att jag gör. Jag tror att jag, ser att man får en bild i huvudet och så börjar man jobba med typsnitt och så blir det någonting annat. Men den här idén ligger ju kvar tills du har förverkligat den. Och den kanske ligger kvar ändå. Du kanske gör, alltså, jag kan tänka mig att jag kommer nog göra fler typsnitt som liknar det jag gjort idag. Men som kanske är lite bättre. För att man har ändå någon bild, eller jag har någon bild hur bokstäver ska se ut. Och sen gäller det att få ut det på riktigt. Och det är det som är svårt. Det är det som är hantverket liksom. Jo, för det är så extremt viktigt med O-et liksom. För det, om inte det är bra, då kan ingenting annat bli bra. Men är det bra, då är det väldigt enkelt att få allting annat bra. För att du vet hur du ska göra alla andra bokstäver. Ja, men O-et och någon annan med bara en rak stapel liksom. Ett rakt grundstreck. Då har man ju det mesta egentligen. Optima är sån här typsnitt som jag både hatar och älskar. För det är otroligt välgjort, men det är också extremt fult. Jag skulle aldrig kunna använda det. Men det finns ju någonstans i bakhuvudet de grundformer. De känns ändå ganska mycket grundformer i Optima som är bra liksom. Ja, de är perfekta och det blir någon slags förebild till hur en sans med kontrast ser ut. Liksom. Det är Optima. Det är vad det är. Med då fick jag ju som någon bild i huvudet sådär. Det kändes som att det borde kunna funka att göra ett typsnitt som är lite knasigt på vissa partier. Och ändå får det läsbart, vilket gick. Men det finns ju lite av andra typsnitt i det förstås. Alltså det går inte att komma ifrån, det är ju bokstäver som...
Sen har vi Heroin som är inspirerat av Windsor. Och det är ingen revival, för en revival är lite mer att man tar ett typsnitt och sen så gör man det ganska liknande ändå. Alltså ett typsnitt som är jättegammalt, som man liksom återupplivar. Det är väl det som är revival. Heroin är mera inspirerat av Windsors små egenheter, men det är ändå ett nytt typsnitt. Och sen så jobbar ju du och jag med ett typsnitt ihop som blir ganska intressant, en display. Men det har varit riktigt kul, alltså det blir ganska knäppt egentligen, men jag tror det kommer bli bra. Alltså.